I B så ska jag avläsa lösningen till ekvationssystemet, det vill säga att jag ska tala om skärningspunkten. Och då ser jag att skärningspunkten har en x-koordinat på 2 och en y-koordinat på 1. Så lösningen blir då svar x är lika med 2 och y är lika med 1. Och så sätter jag en klammer där då. Så här har jag min lösning.